Vi befinner oss på plats. I samband med haveriet så blev det brand på haveriplatsen i flygplanet som också spred sig till terrängen. Som nämndes här så är det oländig terräng och vi har svårt att ta oss in i området. Det finns inga vägar in i området utan det är in i skogsparti. Eftersom det också är kompositmaterial som brinner från flygplanet så betraktar vi röken som giftig. Och vi har begärt hjälp ifrån Försvarsmakten med helikopter och vattenbombning för att underlätta arbetet och begränsa brandspridningen. Jag har precis fått uppgift att brandspridningen är i ett begränsat område och det var långsam brandspridning på plats. Så att vi har området begränsat där branden pågår för närvarande. Jag kan också nämna att helikopter från Försvarsmakten har precis kommit till platsen också och påbörjat insatsen.